Hej! Åh oh, gud, mitt hår. Hej på er allihopa! Idag ska jag göra något som jag tycker är jättekul, nämligen utmaningen. Jag är så taggad! Jag bad er att ge mig utmaningar under hashtaggen DareManfi och jag har fått in en hel del utmaningar. Nu kör vi! En is i byxorna? Aldrig i livet. Alltså jag skulle lätt gjort om det var någon mer som skrev det, men du var den en... Vänta, va? Mamma mia! Ah! Nej men de går inte, de åker inte ut! Hampus, rädda mig! Hampus! Det är is, Hampus! Det är is! Det är runt! Oj, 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 saken jag har gjort. Gå ner i split! Tror du inte att jag kan det? Längre! Daff skriver, du ring mig och säger att jag är gravid. Jag är gravid. Ja men alltså, du förstör sig lite att jag själv som ska tweeta. Måste jag ju erkänna. Men, vet du vad, om du är gravid så är det helt okej. Även killar kan vara gravida, men det är nog en större chans att du är laktosintolerant. Jag är laktosintolerant. Då gör du så här, att du undviker mjölk och mejeriprodukter. Om du köper laktosfri mjölk istället. Tack, hejdå. Tack för tipsen, Daff. Slicka på din armbåge. Det är klart jag kan det. Ha! Gör en macka utan att använda händerna. Mm. Nej, den åkte ner i smöret. Oj, bort, ja. Geting! Ja. Bort! Bort! Jag kommer skära mig. Så, åh, oh, nej. Mm. Mm. Alltså, min taktik hade varit att tagit mackan på smöret, men... Oh. Förlåt. Så! Busing någon i family är så säger jag att du ska åka till Norge för att träffa Olaf i Frozen. Mamma! Hej Felicia, jag ska åka till Norge och träffa Olaf i Frozen. Jag ville bara att du skulle veta det, men vi hör sen. Felicia kan vara den bästa av busringar, för hon går alltid på det. Prank Hampus och se att du har tröttnat på fram. Hej på er allihopa och välkomna tillbaka till en rullande talkshow. Med mig. Och med mig. Är det bra intro eller? Ska vi köra? Det blir ett väldigt bra intro. Bra. Vi behöver inte klippa. Förresten du, jag har slutat gilla frappe typ. Och jag vet inte riktigt. Du menar inte, skojar du? Jag har slutat gilla frappe. Skojar du? Har du seriöst slutat med frappe? Ja. Du är ditt varumärke, du är frappe. Du är Mr. Frappino. Nej, men det här är ett skämt, du skojar inför kameran va? Nej. Jag kan inte. Det här funkar inte. Det här funkar inte vet du. Vi är ett gäng och du måste ha det som en del av din image. Nej, det här är fan slut. Det här är fan slut. Jag klarar inte det här. Du får ha din ännu podd med Johannes och Rambo. Han snälla. Du är. Du kan ha din ännu podd. Fuck you. Ingen mer eller. Nej, snälla. Åh, ät kanel. Jag har unkosmak va? Nej, unkosmak. Stå på händer mot en vägg och drick vatten samtidigt som sjunger bäver vita larm. Gud, vilken lång mening! Bäb! Nej, jag är lutar! Bäb, vita larm! Sådär! Hoppas att ni tyckte att det var lite kul att kolla på. Ifall ni tyckte det, tryck på den här på tumme upp. Glöm inte att följa mig på alla sociala medier. Instagram, Twitter, Periscope och Lavoo. Där jag försöker chatta med så mycket som möjligt. Det finns alla länkar nere i beskrivningen. Ha! Ja, så vi ses väl nästa måndag helt enkelt. Nu ska jag rulla iväg min vänderbord. Ja, ni får ha det bra. Hej då! Just det, jag glömde tacka... Shit. Så, hej då.